den är. Va? Vill du stå? Hör dörren nu? Låt det här. Det är motor. Nej, det är dörren som låter. Ja, det är alltid finns en motor som öppnar dörrarna. Utan en motor funkar inte dörrarna. Nej, en motor, precis. Men jag har en motor här. Pappa, ja. Bilar har de en motor som hjärta. Ja. Vi får vi har hjärta som katter. Ja. Men var är det alla hade hundar här? Alla vadå? Alla hade hundar din. Tror du? Nej. Det kan bli så där när det växer. Ja. De kanske kommer bli tänder. Nej. Kommer inte upp under tänder också. Ja, jag får ju att tappa dig här. Se vilken. Det här. Jag ser inte. Det här är längre. Ja, det är långt. Vi kanske inte ens har tagit längre. Men det är väl en hus som kungar. Vad gör jag? Kan jag göra ork? Då kan jag kapa upp min mun. Kan jag inte såhär prata upp min mun? Kan jag bajsa upp min mun? Ja, nu låter dörren igen. Konstigt. Så du måste hålla i dig, inte i dörren, utan hålla i den där gula där. Titta det här, ser du det där huset? Ja, jag ser det. Det här huset är jättekul. Tycker du det?
Då åker vi framåt igen. Pappa, då åker vi hitåt. Kolla vilken tur, det handlade precis här, så det går. Så mycket folk. Fin leder. Vi skulle kunna åka nästa station till. Men då måste vi vänta. Ja. Nej, det är inte här. Sätt oss här då.